eller 4230, att det är 2C. Avläser i stapeldiagrammet och bestäm variationsbredden. Så ska vi titta först variationsbredden, kanske det enklaste. Den minsta är 5 och den högsta är 10. Så 10 subtraherar med 5 är lika med 5 poäng. Medianen. Det bästa är att ni ska titta på medianen som är 14 stycken är de. Om man räknar är det. Så om man räknar här. 2 plus 4 plus 2 plus 2 plus 3 plus 1. Det är det 14 observationer. Om vi tittar på. Ja, där har vi med 1 dividerat med 2. Så har vi 7,5 till platsen. Alltså mellan 7 och 8. Så om jag skriver allting den här nu då, så har jag 2 stycken 5-or. Har jag 4 stycken 6-or. Och 2 stycken 7-or. 2 stycken 8-or. 3 stycken 9-or. Och sen en 10. Och då ser jag att det är mellan dem där. Och då är det 7 poäng. Därför att 14 dividerat med 2 är 7 ändå. Kvartilavstånd så måste jag titta på Q1. Så om man tittar på bara den här nu då, den här. Så har jag 7 stycken sådana. Och om jag dividerar 7 plus 1, det är 8 dividerat med 2, så har jag fjärde platsen här. Okej, så från medianen, jag måste ha fjärde platsen. Och det är samma sak på andra sidan också. Jag måste ha också fjärde platsen. 1, 2, 3, 4. Det ska vara 9. Så här är min Q3. Så Q3 är 9. Och Q1 är 6. Så har jag 3 poäng. Typvärde, den högsta. Så har vi 4 stycken 6-or. Så det måste vara 6 poäng. Medelvärde däremot, vi måste addera allting, så om jag adderar 2 femmor där nu då, så har jag 10. Adderar med 6 stycken, 4 stycken 6-or, det är 24. Och sen har jag 14, har jag 16, har jag 27, har jag 10. Dividerar jag det med 14 stycken är det. Så om man har 10. Addera med 24, addera med 14, addera med 16, addera med 27, addera med 10. Dividerat med 14. Det är cirka 7 också. 7,2 är det, men det är 7 också. Poäng.